Jag vaknade av att det small jättehögt. Och sen skulle jag gå ut och kolla vad det var. Så var min dörr borta och där var dörren låg inne i hallen. Och det var bråte och rök och damm överallt. Jättekonstigt och jätteobehagligt. Det är kanske det läskigaste jag varit med om. Ja, hela trapphuset sprängdes sönder när en bomb exploderade i ett femvåningshus i Malmö tidigt under fredagsmorgonen. Laddningen den låg utanför en lägenhetsdörr på andra våningen. Explosionen var mycket kraftig och krossade fönster och tryckte in dörrar. Trots det kom ingen till skada. Grannarna kom ner och kollade så att jag var vaken och så sprang vi ut bara. Dörren här, vi fick inte upp dörren för det var sånt tryck i, där inifrån så vi kunde inte få upp den först. Så blev det lite panik men sen fick vi upp den. Men alla kollade så att alla var med så. Vilka skador är det du har kunnat se där uppe? Hela min hall är utblåst. Bomben var tydligtvis precis utanför min dörr. Så att det var ett hål utanför. Dörren är borta och hela köket och hela vardagsrummet är helt förstört. Allt glas är krossat. Jag hade någon glasljusstake som helt krossade också. Så allt glas har smält. Hur känner man inför det att en bomb har placerats utanför sin egen dörr? Ja, jag tar det faktiskt inte personligt. Jag kan inte tänka mig att det är någon som skulle vilja göra något mot mig. Jag hoppas verkligen inte det. Hela huset evakuerades och samtliga boende har hörts och fått stöd av en krisgrupp. Enligt polisens första uppgifter har ingen varit utsatt för hot eller hört något konstigt före explosionen.